Strutna hästar nummer 10 Vem K och nummer 11 Nipson G. Favorit i nummer 1 Etnograf och Leif Vitas som står i 3 gånger pengarna. En häst som inte ser så rolig ut i värmningen precis, rullar och far. Ja, men skärper till sig när han vänder upp och kör med honom. Vi ser om han skärper sig nu också. Ja, han var på väg att galoppera och tappade där. På det här viset kommer han tappat ledningen. Det blir nu nummer 7 Speedy Bill som får ledningen. Galopp i för nummer 4 Hunter Roy. Så följer nummer 1 Etnograf. Snett utanpå den nummer 3 Gallant Flowering. Ut i tredje spår nummer 6 Noble Freight. Sen följer invändigt nummer 12 Lassing Girl. Som utan sig får nummer 2 Yahoo. Därefter följer sen också Advertising nummer 8. Så blir det galopp också för nummer 9 Trajanus Nevi. Galopperar också nummer 2 Yahoo. Första 500 gick efter 1.22. Det var en lugn öppning det. Nästan förvånad över att Leif Vitas inte gick ut och anföll på ledaren. Han hade faktiskt möjlighet det här genom hela första svängen att göra det. Nu vet jag att han har kört lite snällt med den här hästen för att han har varit lite stökig när det blivit hårda strider förut och viker ner sig, så han har gett honom snälla lopp. Ja, ja. Så han är väl antagligen nöjd med att ligga i ryggen på ledaren. Det är nummer 2 Yahoo som efter galopp kommer farandes ut i tredje spår. Ja, det går ju så pass sakta så att någon måste ju köra till. Vi kör det första varvet där och det går då på 1.23. Det galopperar nummer 2 Yahoo igen. Sista varvet börjar med nummer 7 Speedy Willy som utvändigt tar nummer 3 Gallant Flowering. Bakom följer sen nummer 1 Etnograf med nummer 6 Noble Freight. Tredje paret invändigt nummer 12 Lassing Girl för nummer 8 Advertising. Utvändigt är det tredje paret. Det fjärde paret sitter invändigt nummer 4 Hunter Roy. Utanför den är det nummer 5 Ben Crown. Så följer också nummer 9 Trajanus Nevi. Attack ifrån nummer 8 Advertising ut i tredje spår. Men det är fortfarande nummer 7 Speedy Billy och Ulf Olsson i ledningen har på utsidan nummer 3 Gallant Flowering. Nu går det klart mycket, mycket fortare där framme. Men det är också mycket svårare att ta längden när man får köra 23 i ett V65-lopp i den här klassen. Man kör första 500 på sista varvet efter 17. Och det är nummer 7 Speedy Billy fortfarande. Det är nummer 3 Gallant Flowering på utsidan. Favoriten sitter nu hermetiskt fast i ryggen. Utvändigt sitter sen också nummer 6 Noble Freight. Och så nummer 8 Advertising in på upploppet försöker han. Men favoriten kan aldrig komma loss. Han har heller inte så mycket att ge. Det är Speedy Billy, men det är nummer 3 Gallant Flowering på utsidan som 100 meter från målet har fått greppet. Och kommer att klara av det här. Gör en bra prestation i dödspositionen, men det var heller ingen körning. Nummer 3 Gallant Flowering och Håkan Skoglund vinner V65-3 till ett odds runt 8-9 gånger pengarna. Det var ett billigt lopp. Ja, det har varit kört på det viset. Det har varit inget fart, tempo på Etnograf, ryggledaren kommer heller inte den. Det har varit ganska enkelt. Tredje avdelningen då på Danneros segrare nummer 3 Gallant Flowering före nummer 7 Speedy Billy och nummer 1 Etnograf. Odds 7 och 79, platserna 21.